Ja, jag var på semester i Frankrike i en svensk ägarlägenhet och hittade boken på svenska, alltså, och läste den. Och det var innan jag spelade golf och tyckte att det var jätteroligt. Jag behöver ett gott råd. Vad är din fästman? Jag har ingen fästman. Jaha. Har du slagit upp? Nej, inte precis. Fast det smäller nog lika högt. Nu är jag inte med på galoppen här. Jo, du förstår. Jag tror nästan jag har slagit ihjäl honom. Slagit ihjäl honom? Ja. Jag gjorde det med nyblicken. Bra klubbval. Man behöver absolut inte kunna eller förstå sig på golf överhuvudtaget för att uppskatta den här föreställningen. För det handlar inte om golf, det handlar om kärlek. Kärlek som utspelar sig på en golfbana med dumma tjejer och ännu dummare kille och griniga gamla gubbar. Men hur kan du länka dina öden med en man som pratar när folk ska slå? Du kommer aldrig att göra det mer. Nej, men jag har gjort det. Och du höll fast vid mig ändå. Och Cecilia. Jag älskade dig, George. Det finns någon slags golfhumor, absolut. Det finns det. Jag kommer inte på ett enda exempel på det just nu. Till exempel, vad heter det när man spelar matchspel och hamnar i en bunker och aldrig lyckas ta sig därifrån? Det heter en Hitler. Eller om man har en väldigt, väldigt svår och läst bok. Det brukar man kalla för en James Joyce. Eller om man siktar mot flaggan, man slår mot flaggan, men man landar jättelångt därifrån. Det är Ryanair. Vi är nio personer på scen. Ganska ovanligt för en Keselowski festproduktion kan man säga. Väldigt ovanligt. Men och många av dem som står på scen är faktiskt mina anställda här på teatern. Får jag presentera Sam Kessel? Sam Kessel! Tekniker. Det blir billigare så. Alla de här har sålt biljetter och rivit biljetter och hällt upp öl och serverat kaffe och städat toaletterna. Alla utom en, Brosse. Han har aldrig jobbat här. Men han kommer att stanna ikväll och vakna och klippa gräset. Men vad jag tänkte säga var att det här är första gången i världen, i världshistoria, som de har historia, novella, som John säger, har blivit gestaltat på scen. Och det är lite kul. Det var just världspremiär.
han kunde dansa, han kunde rida, han kunde spela bridge med alla samma briljans. Men sist, men inte minst, var han förlovad med Charlotte Dix. Och alla som hade träffat Charlotte insåg att bara det och vara hennes festman var alldeles nog med lycka för henne. Eller hur? Oh ja! Memphis, en utomordentligt sympatisk och anspråkslös ung man. Och skälet till det var, enligt min mening, att han samtidigt som han var en av klubbens ivrigaste spelare också var en av dess sämsta. Järnspikar, missöjen! Otvivelaktigt tack vare sin usla golf som Wallace förblev den trevliga och ofördärvade ung man han var. Charlotte Dix sa ofta i Wallaces närvaro: jag fattar inte varför folk betalar för att gå på cirkus. När de bara behöver ta några steg ut på banan för att se Wally försöka slå sig bunken på efter. De var med andra ord ett sällsynt lyckligt par, men trots det så tog Wally sin golf på djupaste allvar. Han tränade igen, han köpte otaliga golfböcker och blott åsynen av en ny sorts klubba verkade på honom som socker på flugor. Den här ser du, Charlotte. Den här tror jag stenhårt på. Men Wally, du köpte en till. Ja. Jag tror inte det går att slicea med den här redan som man försöker. Jo! Det var ju självförtroende som Molly saknade. Det var det som han trodde var stora hemligheter med golf. Så likt en alkemist på jakt efter en visa sten så sökte Wallace med ljus och lykta efter något som kunde ge honom självförtroende. Mina damer och herrar, mört nu Herr Cohen också. Vi säljer begagnade kläder. Begagnade paraplyer. Begagnade kikare. Begagnade koffertar. Begagnade hundhalsband. Begagnade käppar. Begagnade portfölj. Begagnade guldfiskålar. Men mest säljer vi begagnade kläder. Och allt till fossila priser. Mycket fossila priser. Och en strålande vårmorgon, när Wallace Chesney råkade ha väg förbi Herr Kernessons bord, så låg det i fönstret en putter så enastående förriktad sin skapa att Wallace Chesney stannade som om han hade sprungit i en osynlig väg. Flämtande som en fisk på torra land gick han in. Armarna kanske. Det är med sig. Ja, det töjer sig säkert med kroppsvärk. Kan du mage under sommaren? Va? Ja, ja, ja. Hur mycket ska ni ha för den här? Jag ska spela här golf. Herren spelar golf för. Så spelar han golf nu. Mm. Är det sant? Ett litet ögonblick bara. Snart ska herren få se på någonting alldeles speciellt. Oj, oj, oj! Titta bara! Eller vad säger han? Dessa byxor låter sig speciellt hos Sandy McCoats för British Open. Men han skickar tillbaka dem av någon anledning. Ja, de kanske skrämde slag på hans barn. Nej, men de är som klippt och skur. Som klippt och skur? Ja, med det skönt, de är som klippt och skur. Titta själv. Ja, så Sandy McCoats. Ni måste få prova dem. Varsågod. Varsågod. Corey is out there, putting on his plus fours, pulling up his golf socks, dressing up to win. Det är
säger någonting mer om som inger mig självförtroende. Ja, men jag inger dem äckel. När en katastrof inträffar, en syndaflod eller en jordbävning, så skakar samhället i dess grundval. Så var det med Wallis nya byxor. Klubben hamnade i någon slags chocktillstånd. Prone, som var skottar och van att se män i klädd kilt, var tvungen att sätta sig en stund efter första gången han såg Wallis byxor. När världsflaggda spelare skickade sina caddies i förväg på Blinda Hall för att varna om Wallis närvaro på banan. Men folk varnade sig. Och efter någon vecka gick allt i de gamla julspåren igen. Och Wallis Chesney gjorde dagliga och häpnadsväckande framsteg i den ädla golfkonsten. Inom mindre än en vecka så hade han gått ifrån otursamma lägenklasser och utmanade spelare som glada om de sköt en dubbelbogey. En månad senare hävdade han sig väl bland klubbens 10 handikappare. Och i mitten av juli hade det gått så långt att hans namn då och då dök upp i spekulationer angående en potentiella vinnare av julitävlingar. Man skulle kunna tro att allt för Wallis Chesneys vidkommande stod väl till i det bästa av världen. Men ändå. Första lilla aning om att någonting inte riktigt stod rätt till fick jag när jag träffade Raymond på väg ifrån barnen en eftermiddag. Raymond, hur gick ditt spel i eftermiddags? Ja, han slog mig. Vem? Wallis Chesney. Wallis Chesney slog dig? Det var det märkligaste jag någonsin hört. Ja, hans spel har förändrats till oigenkännlighet. Det måste vara tur. Du slår honom nästa gång en säng. Nej, för det blir ingen nästa gång. Vadå? Jag ska aldrig mer spela med honom. Varför då? Det är hans sätt. Hans förbannade oöverlägsenhet. Och Raymond berättade för mig om den nyss avslutade matchen mot Wallis. Tänker du verkligen ta Mashin igen? Ursäkta? Ja, det har ju inte gått så bra hittills. Nej, det är möjligt, men nu är det väl ändå jag som ska avgöra vilken klubba jag ska spela med. Det är sant. Så är det ju. Ja, tack. Ja, vad har jag sa? Du, Raymond, vet du vad du gör för fel? Du står för nära bollen. Va? Men nej, du står för nära bollen efter att du har slagit den. Finessen med golf, kan jag säga. Själva finessen med golf, det är att även den bästa spelare kan ha roligt och gå ut med ett rent blåbär, för han kan alltid nöja sig med och, eller roa sig med att slå sitt eget banerekord. Om jag var du, då skulle jag slå mitt nästa slag, mitt tredje, framme vid sjön. Alltså, där. Wallis Chesney är ett offer för skåhetsvansin. Ja, tyvärr. Och har du hört om hans förlovning? Nej. Charlotte Dix har slagit upp. Va, är det sant? Ja, hon stod inte ut längre. Jag gick raka vägen till den villa där Charlotte bodde med sin fasta. Är det ingenting ni kan göra? Kan ni liksom, är det ingen hopp om försoning? Inte förrän Wally blir sitt vanliga jag igen. Vägrar att gifta med min karl som behandlar mig som en idiot. Bara för att jag slicear en annan drive. Den morgon jag slog upp vår förlovning, vet du vad han sa till mig? Han sa att jag på utslaget borde tagit en järn istället för en driver. Oj, oj, oj. Nu har det gått för långt. Jag finner steg en raka vägen till Wallis villa för att ta honom till rätta. Wallis, min gosse. Jag har hört om sorgliga nyheter. Jag har talat med Charlotte. Ja. Men hon har berättat. Ja. Bäst som sker? Ja, inte för att vara oartig mot stackars Charlotte. Men hon har faktiskt hela 14 i handikapp. Hon verkar inte ha några utsikter för att få lägre heller. Man vill ju inte gärna höra till dem som kastar bort sitt golfspel på grund av en kvinna. Blev jag upprörd över det han sa? I första ögonblicket, ja. Men jag anade mer än ett stänk av förtvivlan bakom dessa känslokalla ord. Min gossa, du är inte lycklig. Jag är utled på livet. Konstigt va? Förut när jag spelade som en kratta. Då trodde jag att det måste vara himmelriket att vara scratch. Jag såg kanonerna vissla fram
över banan. Jag var grön av avund. Sällan heller. Den enda tid som man verkligen har nytta och glädje av sin golf. Det är när ett och annat hyggligt slag gör en lycklig för hela dagen. Jag är plus två nu. Ingenting är roligt längre. Jag är för bra. Och vad har följden blivit? Alla är avundsjuka på mig. Alla har ett horn i sidan till mig. Inte en kotte tycker om mig. Jo, din hund. Ja, men jag tycker inte om honom. Men sist och vanligt, du måste ta ditt förnuft till fånga. Det är ditt sätt på barnen som har gjort dig lite impopulär just nu. Men räck upp dig, min gosse. Jag är säker på att Charlotte är lika förälskad i dig som någonsin, men du har sårat hennes stolthet. Varför måste du tala så nedsättande om hennes drives? Ja, men jag kan inte låta bli. Jag blir vansinnig när jag ser någon göra fel. Då måste jag bara tala om det. Så är det bara. Så har det ingenting att göra. Vi flyttar fram oss nu till det elfte hålet. Det är förhål. Utslag över matchen. Men där fick de vänta en stund tills paret framför hade lämnat greenen. Men det bekymrade inte Wallis alls. Han tog med sin pipa och han tände den med stadig hand. Han stoppade tändsticksasken i bakfickan. Han stod och rökte med den coolaste min i världen. Äntligen var det dags. Nämen! Förlåt. Jag hoppas jag gjorde det illa. Det var en geting. Jag var rädd att den skulle sticka dig. Jaha! Ja, ja. Tack. Hej, Wally. Ja, men vad är det? Kan du inte låta mig vara ens när jag ska slå? Jo, visst, ja, men... Det finns inget värre brott på golfbanan än att prata när folk just ska slå. Nej, jag vet. Ja, men inte... Ja, men vad är det här? Jag brinner ju, jag står ju... Ja, på det jag försökte säga alldeles nyss. Du måste ha hänt den dödade getingen. Du måste ha tändsticksasken i bakfickan. Om jag var i dina kläder så skulle jag hoppa i sjön. En av huvudreglerna i golf säger att man inte får ta råd av någon annan än sin caddy. Men heten i golfbyxorna var så intensiv att Wallis bestämde sig för att göra avsteg. Han tog tre snabba steg och hoppade rakt i vattnet. Ja, det var ju en himla tur att det skulle hända just på det här hålet. Ja, nu är det säkert släckt. Kom, hjälper du. Varför inte? Nej, spring genast till klubbhuset och hämta mina grå flanellbyxor. De hänger i mitt skåp. Då så visst. Ja, det tog en stund innan Wallis fick sina grå flanellbyxor. Under tiden var han kvar i vattnet. Det var till stor förtrytelse för de spelare som kom i tur och ordning och ville slå ut. De förklarade i upprörda toner att Wallis närvaro la ett mentalt hinder till ett redan svårt hopp. Men så småningom så var Wallis klar och han tog sig upp på det torra igen. Så, nu kan du slå. När Wallis adresserade bollen så blev han medveten om en underlig förändring inom hans sig. Han kände sig besynligt osäker. Iför de grå flanellbyxor kände han sig nervös och fumlig som all kraft hade gått ur honom. Och han blev intensivt medveten om att många ögon tittade på honom. Vilken osis. Och med dessa ord så var det som om en våg av kärlek till alla medmänniskor vällde upp inom mig. Förbaskat hyggligt av Peter att visa deltagande, tänkte Wallis. Peter är en riktig hedersknuffel, tänkte Wallis. Publiken är hedersknufflar. Alla är hedersknufflar. Till och med min hund. Vilken osis! Ja. Det var många veckor sedan Wallis hade beklagat emot spelare spel. Han kände sig som en ny människa, en bättre, hyggligare, vänligare människa. Vilken osis! Ja. Och så håll de på! Vilken osis! Wallis stod på utslagsplatsen och tittade på ringen i vattnet där hans tredje boll hade försvunnit.
gamla lyckokänsla väldat upp genom honom. Det här var golf! Det var ju så här golf skulle vara! Jag ska ha bollen över kön om jag så ska stå här hela natten! Hooray! The sun has got his hat on and he's coming out today. Now we'll all be happy. Hip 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 hooray! The sun has got his hat on and he's coming out today. He's been roasting peanuts out in Timbuktu. Now he's coming back to do the same for you. So jump into your sunbar. Hip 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 hooray! The sun has got his hat on and he's coming out today. Never saw the grass look greener, never saw the sky serener. What a lot of fun for everyone sitting in the sun all day. All the little boys excited, all the little girls delighted. What a lot of fun for everyone sitting in the sun all day. Now we'll all be happy. Hip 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 hooray! The sun has got his hat on and he's coming out. In Bornerywood Hills hade det så bra. Men jag skulle kunna tycka att något förbättring i deras liv näppeligen vore tänkbart. Men det tyckte inte Mrs. Willoughby Smethurst. Mrs. Smethurst var ordförande i Wood Hills sällskap för barnlitteratur och kulturdebatt. I folkmun kallats för litterära klubben och här sitter de. Och Mrs. Smethurst brann för sin sak. Materiell komfort är nog gott och väl. Men vad Wood Hills behöver för att nå fulländning är utan tvekan kultur! Och under Mrs. Smethurst ordförandeskap hade Wood Hills sällskap för skönlitteratur och kulturdebatt tredubblat sitt medlemsantal. Men som alltid här i livet fanns det en malörtsdroppe i glädjebägaren, en mask i hamnet. Wood Hills golfklubb, en sammansättning som Mrs. Smethurst såg med synnerligen oblida ögon, hade också tredubblat sina medlemsantal. Wood Hills hade kluvits i två rivaliserande länder. Golferna och de kulturella. Och de båda sidorna betraktade med varandra och behandlade varandra med en kall fientlighet. Vår historia börjar när en ung spelare hade precis slicet sitt utslag. Och bollen hade visslat in genom ett öppet fönster. Hade studsat på väggen. Hade varit ett hårs mån ifrån att träffa en ung författare med namn Raymond Parslow Divine i huvudet. För att sen landa plopp mitt på bordet. Ja, ursäkta så. Ja, hej, ursäkta så. Ursäkta så, tack så mycket. Det var ju hela tiden. Vad håller du på? Ja, jag måste spela bollen där ligger regel nummer 13. Som är baka får be om lite tystnad. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket. Och det var då Cuthbert, så heter han, först fick syn på Mrs. Smethurst's systerdotter Adeline. Cuthbert hade aldrig träffat Adeline förut, men han var fullkomligt övertygad om att livet skulle bli en ganska trist historia om han aldrig fick träffa henne igen. Cuthbert hade blivit kär. Vi flyttar fram handlingen nu till den årliga balen i förmån för Beans sjukstuga. Det enda tillfället när Leonid, så att säga, låg sida vid sida med Lammet, där golferna och de kulturella mötes på ett kamratligt fot och street ixen grävdes ner för en kväll. Det var då Cuthbert friade till Adeline, men mörtes av en otrevlig stein. Mr. Banks, jag ska säga precis som det är. Ja, sätt igång.
Jag är djupt rörd. Jag är djupt rörd och smickrad av det här. Men kom till väsentligheten. Jag älskar er till vansinn. Kärlek är inte allt. Jo, men det där har ni fått om bakfoten. Där hugger ni alltid sten. Kärlek. Jag är en flicka med vyer. Och vacker dessutom. Jag är en flicka med vyer och jag har fullt klart för mig att jag bara kan nå målet för min närlyssnad genom att skaffa min make som delar mina vyer. Själv. Jag är en alldeles vanlig flicka. Ni är en alldeles vanlig flicka. Adlar, ni är en pärla bland andra kvinnor. Okej. Ni är en lag på tusen, en pärla bland andra kvinnor. Ni kan inte ha sett er själv i spegeln på senaste tiden. Ni är enastående. Helt enkelt enastående. Ni får alla andra damer att se ut som begagnade, toppade bollar. Den som skulle säga att ni inte också illa ut, den skulle beskriva Taj Mahal som är rätt så skapnik jag av. Men det har inte hit. Vad jag menar är att gifter jag mig med en man som är en nolla, så kommer jag bli en nolla själv. Och jag vill hellre dö än att bli en nolla. Så om jag förstår det rätt så anser du att jag är en nolla? Ärligt talat, Mr. Banks, finns det några utsikter alls till att ni någon gång kommer göra en stor insats? Ja, men jag vann ju franska mästerskapet förra året. Franska var för någonting? Franska öppna mästerskapet. Jag vann det. I golf. I golf? Ni kastar bort era tid på att spela golf. Den man jag ska älska. Han ska vara mer förändligad och mer intellektuell. Som han, den där Mr. Parslow Divine. Mr. Raymond Parslow Divine kommer bli en stor man. Han har redan gjort sitt namn. Kritikerna säger att han är ryskare än någon annan engelsk författare. Men är det en komplimang? Naturligtvis. Jag trodde det fina i kråksången var att försöka vara mer engelsk än någon annan engelsk författare. Såna dumheter. Vem vill att en engelsk författare ska vara engelsk? Nej, han ska vara rysk eller spansk eller någonting i den stilen för att göra succé. Mr. Divine har upptagit de stora ryssarnas mantel. Och jag har hört om de stora ryssarnas mantlar, så vill man inte ta i dem med tång en gång. Det finns inte minsta risk att någonsin kommer bli i stånd till det heller. Jaha, säger ni det? Men då skulle jag vilja be och tala om för dig att jag har mer inombords än du verkar tro. Det kan ju hända. Ja, ni kanske inte tror att jag är intellektuell eller kulturellt förandliga. Välan då, imorgon är Lime så går jag in i litterära klubben. Redan medan han uttalade orden så kläder i kraftbort och ger sig själv en spark där bak för att ha sagt någonting så urbotat dumt. Men den förtjusning som avmålades i Adelines drag vid detta löfte sövde hans oro. Och han gick hem med en känsla av att framtiden kanske inte skulle bli så tokig när allt kom omkring. Och det var inte för gryningens kalla nyktra ljus att han insåg vad han hade gett sig in på. Mr. Banks, vad anser ni om Brusilovs nobila realism? Ja, jag anser att den är ganska realistisk och ganska morbid, tycker jag. Allt. Ni förstår själva sin kompetens. Vladimir Brusilov var en berömd rysk författare som litterära klubben hade studerat i flera veckor. Vladimir hade specialiserat sig på grå, hopplös, eländiga historier där ingenting händer före sidan 385 då huvudkaraktären bestämmer sig för att begå självmord. Det här var hårda bud för en ung kille som Cuthbert, vars lektur Details hade bestått ut av Harry Vardens bok om skruvade slott. I alla fall, dagen därpå så träffade Cuthbert Adeline tyvärr i sällskap av Mr. Raymond Parslow Divine. God morgon, Mr. Banks! God morgon, Adeline. Har du hört de glada nyheterna om Vladimir Brusilov? Är han död? Naturligtvis inte, vad skulle han vara död för? Nej, Mrs. Smithers träffade hans impresario i år efter hans föreläsning i Queen's Hall. Och han lovade att Mr. Brusilov skulle komma till oss nästa onsdagsmottagning. Jaså? Ja, jag begriper inte hur hon bar sig åt. Förmodligen så sa hon att han skulle få träffa Mr. Divine på mottagningen. Men han tänker ändå komma alltså? Jag gläder mig stort åt att äntligen få tillfälle att råka Brusilov. Jag är alldeles säker på att han gläder sig varmt åt att få råka
Kanske är det mycket möjligt. Vederhäftiga kritiker har sagt att mina verk slående påminner om de stora ryska mästarnas. En psykologi är så djuplodande. Ja. Och atmosfär. Just det. Just det. Kommer ni också, Mr. Banks? Om du vill så, Adeline. Halv medvetslös av smatta för Lennonus Cuthbert och det älskade paret. Så glädjelös tycktes honom livet bara att han kände sig som en huvudkaraktär på sidan 385 i boken Vladimir Brusilov. Dagen därpå var han tillbaks i Mrs. Smethurst salong. Och han hade knappt hunnit sätta sig när Vladimir Brusilov gjorde entré. Det här var det 83:e litterära mottagning som Mr. Brusilov hade tvungits bevista sig sedan han började i sin föreläsningsturné, och han var urlig. Oh, Mr. Brusilov, det är en stor ära för mig att få träffa er. Ja, och oh, Mr. Brusilov, får jag lov att föreställa Mr. Raymond Parslow Devine för er. Ni känner säkert till hans verk. Han är en av våra mest lovande yngre författare. Kritikerna har haft den stora vänligheten att säga att mina små enkla försök på den litterära vedjobanan rymmer mycket av den ryska anden. Jag står i en omäklig tacksamhetsskuld till de stora ryssarna. Sålunda har jag blivit starkt influerad av den stora ryske poeten Sovjetski. Sovjetski, inte bra. Jag spottar mig på Sovjetski. När jag sa att jag blivit influerad av Sovjetski menade jag naturligtvis att jag en gång i tiden drogs in under hans trollmakt. En ung författare gör många dumheter. Nu för tiden har jag emellertid lämnat detta skede bakom mig. Och nu tillhör jag av hela mitt hjärta Nastikovs skola. Nastikov! Inte bra. Nastikov, mer än dåligare än Sovjetski. Jag spottar mig på Nastikov. Ingen författare bra utom mig. Sovjetski, pa! Nastikov, pa! Jag spottar på dem alla. Ingen författare någonstans bra utom mig. Cuthbert stillade på Adeline. Adeline tittade ut i det tomma intet. Det här kom som en svår chock för henne. Det var fånigt att förneka att Raymond Parslow Devine hade utövat en enorm dragningskraft för henne. En dragningskraft som hade så småningom övergått i kärlek. Men nu visade det sig att hennes hjälte stod på lea fötter. Äntligen! Mrs. Smethurst hämtar sig. Mr. Brusilov! Vad anser ni om England? Jävlebra! Ja. Ni har rest runt mycket. Där slår ni spik på huvudet. Ja. Och ni har träffat några av våra stora män. Ja, jo, en, två högdjur. Stuntjachill! Honom träffade jag. Stone Churchill. Win! Stone Churchill! Ja, Winston Churchill! Winston Churchill! Honom träffade jag, men en verklig stor är en Michel, är Arvidon. De träffar inte. Jag blir Arvidovich! Har ni träffat en Michel? Arvidon! Mrs. Smethurst fick not
jagat i blicken. Den stora mannen hade slängt två fullkomligt okända namn rakt i ansiktet på henne. Hon kände att deras okunnighet var på vippen att avslöjas. Jag tror han menar Abe Mitchell och Harry Vardon. Abe Mitchell och Harry Vardon. Ja! Is, Mickey, Miss, and Michelle! Arriva någon! Ni känner dem! Ja, jo, va? Nej, kanske. Ja, jag har spelat med Abe Mitchell många gånger. Jag var Harry Vardons partner i öppna mästerskapet förra året. Ni spelar öppna? Ja. Varför föreställer jag mig inte ung man som spelar öppna? Ja, men... Föreställer mig! Ja, visst, naturligtvis. För det här är Mr. Banks. Banks? Banks? Inte Cotterbutt Banks, vem? Heter ni Cotterbutt? Jag är Cuthbert. Ja! Ja! Cotterbutt! Min kära ung man! Jag såg er vid den franska öppna! Stor! Strålande! Fin! Överlägsna alla tider! Tillåt mig, enkel man från Nischnovgorod, hälsa er ännu en gång. Först, ni står! Nej, inte då! Inte. Ja, visst, Nick Mesh! Esset lägger långa procedurer, vad som helst! Ja, Cotterbutt! Låt mig berätta, mycket rolig historia om Putin. Putin? Ja, Putin. Det var en dag, jag spelade match med tränarna från Nischnovgorod mot Lenin och Trotsky. Och Trotsky, han har två handsput på hål. Just som han adresserar barn, någon i massan, han försöker lönmörda Lenin med revolver. Ni vet, lönmörda Lenin med revolver. Vår stor nationalsport! Ha! Alla fall. Trotsky han är lite urslag. Hans putt går 3 meter förbi hål. Lenin, ni förstår det, han är lite upprörd. Han missar också. Och vi vinner hål och match. Och jag stoppar 396 000 rubel. Eller nästan 1 pund i er mynt. I min ficka. Oj, vilken match är det? Alla tidernas. Och nu, låt mig berätta mycket rolig historia. En tip? På spridda ställen i rummet hördes svaga mumlanden. Det var Woodhills intellektuella som insåg att de var lika överflödiga i det här mötet mellan tvillingsvärlden som en hund på en kattutställning. Men Adeline då, hur ska jag beskriva Adelines känsla? En sjudande, beundran. Cuthbert Banks välde upp inom henne. Och 20 minuter senare så reste Vladimir och Cuthbert sig och sa: God adjö, Mrs. Smed-Törst. Tack för en mycket charmerande besök. Nu går min vän Cuthbert och jag skjuter några hål. Ni vill inte låna mig några klubbar, vän Cuthbert. Ja visst, vän Bruslov, vilka skulle ni vilja ha? Det är briskibra. God adjö, Mrs. Smed-Törst. På väg mot barnen så han Adeline i katt då. Mr. Banks, får jag gå med er? Ack, om du skulle vilja gå med mig för resten av livet. Det kanske går att ordna.
put our fancy shoes? What good are handmade clubs? If you get beat by all you meet, it ain't the spiky shoes, it ain't the expensive clubs. There's something else that makes your game complete. It don't mean a thing if you ain't got that swing. Do-wop-do-wop-do-wop-do-wop-do-wop-do-wop-do-wop-do-wop. It don't mean a thing, all you gotta do is swing. Do-wop-do-wop-do-wop-do-wop-do-wop.